Eller lasagne. Är det klimatsmart mat? Ja. Vad är det för något? Det är typ med nyttigare mat. På vilket sätt då tror du? När jag producerat. Vad tog du för mat idag då? Lasagne. Den var god. Hyfsat. Hyfsat. Broccoli och fisk. Solros. Och... vad heter det? Apelsin och gurka. Du vågar dig på lasagnen. Hur smakar den då? Bra. Är det bra med skolan och klimatsmart mat? Kanske. Vad har ni tagit för något då? Fisksallad, fisk och någon. Vilket var godast då? Fisken. Vad är det för något då? Klimatsmart mat? Fisk, grönsaker, potatis. Mm. Vad har du tagit för mat då? Fisk och mos. Varför ska man tänka på klimatsmart mat då? Det vet jag inte. Så det är bra för klimatet. Är det någon skillnad eller tycker ni det smakar som vanligt? Det är annorlunda. För man märker att det är mer klimatsmart. För det är grönsaker. Vi älskar mat.